Sportbladet 25 mars 2018 11, 1824,2 sekunder före tvåan Ebba Andersson. Charlotte Kalla dominerade damernas 10 km och tog sitt 27:e SM-tecken. Det var hennes andra guld under årets SM-vecka i Skellefteå. Under SM-veckans inledande 15 km lopp visade Charlotte Kalla att hennes form håller i sig säsongen nu. Karriärens 26:e individuella SM-guld inkasserades efter ett elegant ryck och första platsen säkrades framför Stina Nilsson och Jonna Sundling. Det är helt fantastiskt att komma hit en onsdag med solen och den här publiken. Det är galet mycket folk. Kul också att det är ett så starkt startfält. Det var kul att åka skidor idag, sa hon efter veckans första målgång. Höll jämn belastning i 10-kilometersloppet visade Piteåkaren återigen prov på beslutsamhet. Hon startade sent, men noterades för de bästa mellantiderna vid varje kontroll. Hon gick i mål som ohotad etta på tiden 29:17,7. Tvåan Ebba Andersson, som gjorde ett stabilt lopp, kom tvåa 24,2 sekunder efter kallat jobbet ska göras oavsett. Men det var definitivt tacksamt att starta längre ner i fältet idag. Jag fick snabbt höra att jag hade bra tider till åkarna bakom mig, och det kändes som att jag kunde hålla en jämn belastning genom hela loppet, säger Charlotte Kalla i SVT:s sändning. Sundling 3 Ebba Andersson kom 4 i 15 km loppet i onsdags, och hon var inte nöjd med sin prestation då. Jag var inte nöjd med den taktiska biten då, så det är kul att det blev silver idag. Jag försökte gå ut hårt, men ändå med kontroll. Jag gjorde ett bra tekniskt åk, säger en nöjd Ebba Andersson. Jonna Sundling återfanns återigen på en tredje plats, denna gång 1 maj, på efter segraren Kalla. Stina Nilsson, som vann torsdagens sprint, kom på plats 17. I och med första platsen kommer Charlotte Kalla att bära den gula ledarvästen under måndagens 30-kilometers lopp. Foto Carl Sandin, BILDBYRN. Ladda ner Sportbladets egna app du också 00 2025 mars 2018 klockan 11:18.